Jag har ju valt att förhålla mig med öppenhet till min historia. Och det kan innebära att jag inte får ett jobb, att jag blir arbetslös, att jag kan bli diskriminerad. Alltså det kan hända saker. Men jag har vägt för- och nackdelar mot varandra. Och jag har kommit fram till att det gynnar mig mest med ett öppet förhållningssätt. Så att jag fortsätter på den linjen helt enkelt och känner att det känns rätt för mig. Och jag kanske blir lite obekväm då. Men å andra sidan kan jag titta mig själv i spegeln och känna att jag är rätt okej. Så.